Oj, jag tycker jag filmar. Du läskar. Okej, det där är min farmor. Let's go. Ska se om jag kan öppna en sån här. Vi får inte samma. Wow, den här kastar. Vad fan öppnar de här? Hon är med barnstark. Jag vet inte ens vad det här är för någonting jag har. Jag tror det här är en crossbow. Det ser ut som en beetle från Skyward Sword. Vad öppnar de här då? Sådär. Beeplen från Skyward Sword är nice. Ja. Man skrämmer iväg i monstren. Oj, vi måste ha en close-up på dem. Vi måste ha en close-up. Okej, hej. Är det här sticker jag fick med? Wow! Wow! Vad gör du den? Hur gjorde du det? Jag trycker in den där. Hallå, du kommer ju fucking ut dig iväg. Jag trycker in den. Vad du har där, Elliot? Jag har inte fått close-up av din. Okej, jag tror det här är en crossbow. Jag vet inte hur jag laddar den. För den här går inte in. Jo, det gjorde den. Då skjuter jag. Akta, skjut inte med mig. I'm dead. Jag ska bara plocka ut den. Ja, beväpna den. Det är seminariet next. Yeah. Ja.